Idag tänkte jag vlogga lite. Och Hanna där bakom. Kan du visa dig? Hej. Nu ska vi gå och posta brev. Aj! Du stampar på mig. Nu ska vi gå och posta lite brev från min bloppis. Från hennes bloppis. Som är jävligt poppis. Ja. Och sen ska vi iväg till stan en liten sväng. Stan, käka banan. Och så har vi med oss lilla hunden. Där. Och hans vagn. Där. Vem var det? Min tiggarkompis. Mm. Vad brukar han ha? Va? Vad brukar han ha? Utanför Rika. Hur känner ni varandra? Jag brukar ge honom pengar. Vad sa du? Jag brukar ge honom pengar. Ja. Varför då? För det tycker jag är snäll och trevlig. Vad bra. Han säger till och med hej Batman till hunden. Känner han Batman? Ja, han har vaktat honom för hunden. När menas du har gått in och handlat? Ja. Vad snäll han verkar vara. Han är snäll. Nu sitter vi på tåget på väg hem till min mormor. Jag vet att jag är lik någon jävligt känd snygg fotbollsspelare. Du tycker på riktigt, alltså på riktigt att du är lik en fotbollsspelare? Ja, lik. Är det håret eller är det kläderna eller vad är det? Det är helheten. På riktigt jag gör. Ja, du såg ju hur snygg jag la upp pannpizzan på foten. Men du såg ju det. Hade den inte varit frys så hade jag fortfarande stått och jonglerat. Ängel var en andra hund. Hon har bara tre ben. Här, hennes bakben är amputerat. Hon var med om en olycka för ungefär 2 år sedan. Hon blev påkörd av en bil och sen... Haha, då var tre ben. Sluta. Hon blev påkörd av en skåpbil och så snurrade hon runt i hjulet och hela hennes hud från benet var borta så att det bara var muskeln och sen fick vi amputera bort det benet. Men hon springer jättebra och hon mår jättebra. Men hon är syster till Batman så hon kan inte riktigt vara med honom. För att hon löper och han är inte kastrerad. Så nu är hon hemma hos min mormor tillsammans med min mammas hund Daphne. Det är också Batmans bror eller syster. Här Daphne. Hej Daphne. Hej. Världens busigaste och världens duktigaste. Hon kan springa hur snabbt som helst. Vad mysigt va? Det vill jag så. Och så får du ligga på... Nej. Får du ligga på tassen. Batman har fluga idag också. Så där. Så där. Nu har jag varit och lämnat Jocke hemma. Och nu är jag på väg till min bästa vän för vi ska åka ut på lite äventyr imorgon. Och vad vi ska göra kommer ni få se i en annan videolog.
Så jag tänker faktiskt säga hej då nu. Så ses vi i nästa videodag helt enkelt. Tack så jättemycket för att ni tittade. Tumma upp videon om ni tyckte att det var roligt att jag hade en liten videolag.